För hoppas det inte ligger någon val och sover i godan ro här så vi kör rätt in i. Det är oerhört hett på dagarna, blir väldigt hett i båten. Det är sådär en 35 grader varmt ner under däck. Skål närmar sig på Atlanten. Kolsvart. Det är ett regn som saknar motstycke. Oj, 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 vilken olycka. Det är väldigt lite båtar här utanför Afrika. Vi har inte haft någon båt på radarn på flera dygn. Jag tycker den här drömmen var viktigare för mig i det här skedet av livet än att ha de här uppdragen kvar. Utan jag skulle helt enkelt inte vilja avlida ändå och inte ha genomfört det här. Puerto Morgan är ett litet pittoreskt ställe. Och här jag filmar från akterdäck så ser man restaurangerna i närheten av båten. Och Puerto Morgans hamnkontor. Vi vet ännu inte om vi kommer att gå härifrån till Brasilien eller om vi kommer att gå till La Gomera och sen gå till Brasilien. Och det jag tänker göra då, det är ju att laga cirka mellan 14 och 15 middagar som är färdiglagade i frysen. Så nu har du blivit väldigt busy här, Helene. Jag är otroligt upptagen just nu. Här har vi i förpiken monterat upp ett nät, starkt nät. Och det håller vi på att fylla med frukt och håller den sig längst och ruttnar minst. Det är svårt att ha den i kylen för där blir den inte fräsch så länge. Vad är det du gör där uppe, Helene? Jag tvättar och polerar masten. Måste man göra det ofta? Nej, det hoppas jag inte. Känns det idag, Helene, då? Det känns bra. Det känns lite speciellt. Ja, här syns rutten översiktligt på vårt elektroniska sjökort. Vi startar i Kanarieöarna. Går ganska nära Afrika, mellan Afrika och Kap Verde. Fortsätter sen söderut och sen ändrar vi kurs till någonting som liknar sydväst mot Salvador de Bahia i Brasilien. Det är becksvart. Vi har haft en natt med ganska hårda vindar, runt 15 sekundmeter. Det är väldigt lite båtar här utanför Afrika. Vi har inte haft någon båt på radarn på flera dygn. Det blir väldigt mörkt här i ekvatorn. Det är liksom halva dygnet är riktigt mörkt och man ser i stort sett ingenting. Två stycken flygfiskar landade i Sittbrunn under natten. Vill inte ha lite frukost? Nej, tack. Vi befinner oss nu i det så kallade Doldrums. Doldrums är ett område med lågtryck. Här bildas många av de här hurricanes som sen slår till borta i USA. Lågtryck, vildsinta squalls, alltså små åskväder med hårda vindar. Man ser de här squallsen på radarn som en stor amöba och man försöker styra undan så man går vid sidan om dem. I sådana här lägen där man är i doldrums och inte har någon vind flera dygn i sträck så är det mycket värdefullt med stora dieseltankar och då jagan går ungefär 1500 sjömil med den dieselmängd de tar ombord och det är ungefär halva vägen mellan Kanarien och Salvador Bahia. Och jag sitter här och
lyssnar på Ulf Lundell och har det hur mysigt som helst. Man kan uppleva vackrare kvällar och nätter än man gjort i hela sitt liv på den här typen av seglingar. Ett problem nu är det 27 grader i vattnet och det är oerhört hett på dagarna. Det blir väldigt hett i båten. Det är sådär en 35 grader varmt ner under däck. Ett problem är nu att försöka hålla temperaturen under däck så låg som möjligt. Så att vi försöker ändra våra ventiler på däck så de pekar framåt och drar för alla rutor så att så lite som möjligt av solen går in. Det ser ut som skålen är väldigt nära. De är väldigt nära. Ja. Och har ju varit närmare. Men vi har alltså under natten dels ändrat kurs ganska kraftigt från 178 grader till 218 för att gå förbi skålen. Men nu, det här har varit det absolut värsta natten. Jag menar, det började ju vid 1. Det var klockan 8. En stor dag för alla sjömän när de ska runda ekvatorn första gången och därför blir det lite fest ombord på jagan här idag. Och Helene tittar nu på sjökortet exakt för att se när vi går över ekvatorn. Där står champagneflaskan och glasen. Det är en stor högtidsstund detta. Nu går vi över ekvatorn och det var nästan exakt 26 grader 21 minuter. Punkt 5, 7, 8. Ja, Helene. Skål för en jättefin segling hittills. Skål. Vi har gjort 2/3. Vi har gjort 2000 sjömil ungefär av våra 3000 och vi har 1000 sjömil kvar. Och av de här 15-16 dagarna har vi 5 dagar kvar till Salvador. Hur tycker du att det har gått? Skål! Skål, det tycker jag vi skålar på. Från och med imorgon till och med den 14 september så kommer vi ju få ganska hårt väder. Just det. Så att det är oerhört viktigt att veta om det faktiskt. En medelvind på 13 knop är det i 2 dagar då. Och om medelvinden är 13 knop så innebär ju det att man kan säga att det blåser 13 till 19 sekundmeter. Och då kan det bygga mycket sjö. Oj då, nu gick glasen sönder här. Oj, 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 oj. Oj, vilken olycka. Ja, det är inte lätt. Oj, oj, oj. Men du, ja. På det här sättet kanske det blev liksom lagom champagne. Så är det positivt. Ja. Så. Du, vad längtar du mest efter nu när vi kommer i hamn? Ja, då ska vi sova ute i en båt som ligger stilla. Gå på en jättefin restaurang, det längtar jag efter. Men du, det är faktiskt det att få... Ja, men du, att få sova en hel natt utan att bli väckt. Ja. Det längtar jag mest efter. Ja,